Hela Sverige skramlar, kom och skänk en slant. Lägg i bössan, gör en insats för en obekant. Hela Sverige skramlar, syt du inte på din bak. Kom kändisar och vanligt folk och gör gemensam sak. Är du lite trumpen, är du lite sur, ta ur soffan kumpen, kom ut ur din bur. Öppna upp ditt fönster, släpp in lite luft. Och så öppna upp din plånbok, hej, för dem som har det tufft. Hela Sverige skramlar, hej och kom igen. Jag har startat en flyktingförläggning i mitt hem. Hej! Hela Sverige svamlar, men låt dem skramla loss. Om några år så kommer Kinberg Batra ringa oss. Inte sant? Hela Sverige skramlar, och det gör jag med. Vanligtvis jag röka 8, nu jag röka 3. Tunnor skramlar mest.